Fyra stycken fyraåringar samlade bakom startbilen. Och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Där är bilen släppt fältet i V5-inledningen. Snabb ut nummer 5, Paramount. Längre ut kommer 7, Denkos Nila Kilab. Längre ut också 8, Pilsinella Wald. Fullkörningar in i svängen med nummer 5, Paramount i ledningen. 7, Denkos Nila Kilab på utsidan. Nere bakom som tredje nummer 8, Pilsinella Wald. Då går 7, Denkos Nila Kilab ner i rygg på ledande 5, Paramount. När vi strax har dem ur den första svängen framåt först i andra spår. En bit ner favoriten 2, Electrifying. Samtidigt som ledande 5, Paramount kommer till halvarvet och passerar på 10,3. Galopp för 1, Honeydew. Diskvalificerad nummer 1, Honeydew, Peter Untersteiner. Andra utvändigt för 4, Piper. Tredje utvändigt 10, Moondancer. Sedan följer som 4 på innerspår nummer 9, Angelo Azzurro. Längre ner i andra spår har vi fjärde utvändigt för nummer 11, Mescal. Där bakom i femte utvändigt finns 12, Melby Apex. Och allra sist på innerspår nummer 6, Petrus. De går ut på den sista bortre med nummer 5, Paramount i ledningen. Attack, hastig sådan. Via tredje spår kommer från 11, Mescal. Varvet på 13,7. Utvändigt ledaren favoriten 2, Electrifying, i rygg på ledaren 7, Denkos Nila Kilab. Andra utvändigt för 7, Piper. Sedan följer 10, Moondancer, lucka till de övriga. Vi har dem strax mitt i slutsvängen. Längdens ledning för Peter Ingves och 5, Paramount, som utvändigt har 2, Electrifying, i rygg på ledaren 7, Denkos Nila Kilab. I tredje spår försöker 11 med skall. Klockan ringer för 5, Paramount, som är inne för upplopp. Har mindre än 200 meter kvar. Har dryga längden till 7, Denkos Nila Kilab, som försöker där bakom. Men det är klart grepp för nummer 5, Paramount, som bara drar undan och försvinner från de övriga. Peter Ingves, 5, Paramount. Diskvalificerad nummer 8, Pilsinella Wald. Resultat lopp 4 V5-1. Nordic Wellness lopp här segrade 5 Paramount och Peter Ingves före 7 Denkos Nila Kilab Veijo Heiskanen. Och trea blev nummer 2 Electrifying Johnny Takter. Ordningsföljd 5-7-2. Segrande Paramount är uppfödd av Etienne Dubois. Frankrike ägd av Ingvar Modig. Göteborg tränad av Carl Otto Göransson från Halmstad och körd av Peter Ingves. Välsar hela kretsen kring Paramount. Välkomna fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda. Nordic Wellness lopp vinns av Paramount. Vad är det för trevliga priser du har i handen? Det är ett allaktivitetskort på 3 månader som är 1 till kusken och 1 till ägaren. Tycker du ser ut som kusken behöver gå på gym?
Nej, det får jag inte säga. Det blir dumt. Nej, han ser vältränad ut. Du ser vältränad ut. Det här ser... Oj! Vi träffas innan, det känns som det. Har vi det? Ja, det kan nog hända. På gymmet. Han är väldigt charmig, Peter, så han kanske lämnar ett bra intryck. Och grattis. En till ägaren också. Och så upp med hela kretsen kring hästen. Ägaren och skötaren och allihopa ska ta del av det här. Vi börjar med kusken. Hur mår du? Nu mår jag jättebra. Mår du ännu bättre när du träffar den vackra blondinen? Ja, jag mår alltid bra när jag träffar blondinen. Hur var det här loppet? Ja, det blev att jag fick ledningen och sen var det som Lugna gatan och hästen har gjort jättebra lopp hela tiden. Och jag tyckte själv att jag körde bort honom på Jägarsro så jag tänkte nu jävlar ska jag inte köra bort mig. Och han har väl varit på gång? Absolut, och de har gjort ett jättebra jobb med hästen för han var inte lätt i början, men hästen har blivit jättelugn och fin nu så det är bara toppen. Kändes det som att han skulle sticka undan så lätt som han gjorde när du släppte av? Ja, det kändes det. Och det här är en bra häst? Ja, det är 12 blankt. Nu gick han 0-8 sista fem. Och ja, nej men det är skönt. Grattis. Tack. Frida, vad har ni gjort med Paramount? Ja, han kom till oss i somras och sen har vi jobbat på med han på vårat sätt. Och när Ingvar och Lotta köpte in sig, han sa vi är en jättefin häst, vi har mycket vi kan förbättra på han och vi har fått jobba på i vår egen takt. Och de har tålmodigt lyssnat och väntat och sett utvecklingen i hästen och nu står vi här idag. Så ni är på gång åt helt rätt håll nu? Ja, det känns. Han blir bättre hela tiden. Smyger vi fram till Ingvar? Lotta, grattis! Tack så mycket, tack! Mår du? Bra. Pulsen har lagt sig något nu, men den var hög. Är det skönt eller hemskt att se sin häst vinna? Nu är det rätt skönt. Men under loppet är det ju lite scary, får man säga. Ja. Varför äger ni travhäst? Ja, vi tycker det är det roligaste som finns. Det är roligt. Mm. Och hur kom ni in på den här hästen? Ja, vi har ju häst hos Frida och Göra, eller Carlotto och... Så fick vi reda på att de hade en bra häst och de tyckte kändes trevlig framför allt. Och då var vi på. Grattis. Tack så mycket. Paramount vinner Nordic Wellness Lopp tillsammans med Peter Ingves, Carl-Otto Göransson, tränar Ingvar Morig i Göteborg äger. Sigrid Fleringe, lopp 4, V5-1. Nordic Wellness lopp, här kommer vinnaren. Nummer 5, Paramount, tränad av Carl-Otto Göransson och körd av Peter Ingves.